Areton Cinnamon Arom Solid Shampoo, idealiskt för normalt, fett hår och färgat och skadat hår. Denna shampoobar återfuktar och mjukar upp håret och lämnar det starkt, mjukt, glänsande och silkeslänt. Areton Solid Shampoo är formulerat med naturliga ingredienser för att hjälpa till att återställa skadat, sprött och försämrat hår samt återfukta och skydda hårsäckar och hårbotten. Detta solid shampoo är mycket närande. Kom ihåg att det är 95% växtbaserad fuktgivande formel för normalt, torrt och skadat hår, ger näring åt hårrötter, lugnar torr, kliande hårbotten och är växtbaserad återfuktning. Vårt kaneldoftande skyddande fasta shampoo har visat sig främja starkt, glänsande, silkeslänt hår och reparerar skadat hår. Det fasta shampoot återfuktar och är berikat med ingredienser av hög kvalitet. Kom ihåg att blöta håret och löddra shampoot från rötter till toppar. Fortsätt massera hårbotten och håret så länge det behövs. Skölj och torka och få fast hår.